det finns massa vi kan göra tillsammans. Vi kan jobba för att få ett globalt grönt frihandelsavtal. Vi kan se till att våra standardiseringsorgan jobbar bättre tillsammans för att utveckla miljömärkning. Det är fler sådana viktiga saker. Vi kan också se till att utveckla testcenter för miljöteknik. Och vi kan också använda oss av våra modeller vi har i alla de nordiska länderna. Det är inte alltid så kanske att man måste visa upp en anläggning i Sverige, utan det kan lika gärna vara en i Finland för att visa på så här fungerar hållbar grön teknik. Vad är det som krävs för att det ska hända någonting? Det som krävs är väl att det ska finnas ett ännu större ekonomiskt incitament. Och jag har alltid trott att det som egentligen i slutändan krävs är att vi börjar sätta ett direkt pris på miljörelaterade värden. För det är det som kommer att styra forskningen och utvecklingen. Det är det som kommer att styra i så fall den långsiktiga planeringen. Och det är det som också kommer att styra investeringarna. Det visar sig vara direkt lönsamt att göra investeringar i miljörelaterade projekt. Det vore roligt om nordiska länderna och även EU smittades av att gå före och visa hur man kan leva mycket, mycket hållbarare med god välfärd. För jag tror att det viktigaste just nu är att visa på länder konkret som har väldigt låga utsläpp av koldioxid och har en hög välfärd. För då kommer andra länder att liksom härma oss. Men jag trodde att vi gjorde det redan. Nej, vi är ju hyfsat goda relativt sett kanske man vill säga. Men vi har ju inte alls tagit de där stegen som gör att vi blir fossiloberoende och att vi verkligen minskar utsläppen. Utan vi är bara lite bättre i den här flocken som springer. Så vad är ditt budskap till de politikerna som är aktiva inom det nordiska? Vad ska de göra? Att förena näringspolitik med klimatpolitik och jobbpolitik. Att inte se miljön som en extra aktivitet man gör när man har pengar över.